Våra duschprodukter tillverkas och monteras i vår egen anläggning i Dalstorp. Aluminiumprofilerna får vi i 6 meters längder som vi kapar i perfekta storlekar. Förbehandlingen av aluminiumprofilerna och själva lackeringen görs i en sluten process i vår lacklinje. Sedan lägger vi på ett skyddande lager av det miljövänliga Bondurite MT. Och färgen vi använder innehåller naturligtvis inga lösningsmedel. Hela processen tar ungefär 2 timmar och 30 minuter och innebär en färd på 240 meter innan aluminiumprofilerna är färdiga. Sedan lägger vi silikon i profilspåren, placerar glasväggarna i monteringsfixtur och sätter på gångjärn. Avslutningsvis packar vi varsamt väggprofilerna, plastlisterna och handtagen. Kort sagt, vi har full kontroll på hela processen, från råmaterial till färdiga duschar. Det innebär att vi kan garantera kvaliteten, men också att vi är väldigt flexibla. Tack vare att vi gör allt själva i vår egen anläggning i Dalstorp.